Det som är utmaningen är att man tänker, nu ska vi göra allt det här och det blir för stort. Man vet inte var man ska börja. Så då är det bättre att ta ner, börja litet. Tänk på de scenarierna som är rimliga för er. Vad är det för någonting som faktiskt kan hända? Det beror helt på vilken verksamhet man är, vad man hanterar, vilka kunder man jobbar med och vad det är för tjänst man faktiskt tillhandahåller. Och börja fundera på, vad ska vi göra om det här inträffar? För det är inte så att vi kommer undvika att det inträffar. Det är snarare, hur hanterar vi den här situationen när det har inträffat? Då gäller det att också förstå, vad är det som har den största påverkan och vad är det som är viktigt för oss? Så att man också börjar rangordna. Vad är det som måste fungera inom en timme? Vad är det som måste fungera om 4 timmar? Vad är det som måste fungera inom ett dygn? Vad är det som måste fungera inom en vecka? För det är tiden mellan det inträffade till att man är tillbaka med någon sorts funktionalitet och tiden däremellan. Vad gör vi då under tiden? Det är det som är det viktiga. Så det är en kostnadsbesparing.